Hei, hei! Greit å se deg. Nå skal du få bli værig om hva mø på fabriken fikk varme om for en føke siden. Drang det meg, vet jeg. Till ännu ett avsnitt av vår alldeles egen pratföreställning, ett stort samtal framför ett litet Härjedalskök. Och framförallt välkommen till dig Pam som är kvällens gäst. Vi är oerhört glada och stolta över att du är här hos oss ikväll. Tack. Ingen hade träffat dig tidigare och så var det två medarbetare som tog fram sina innersta agenter och lite grävde fram dig här ute kan man säga. Och nu är man ju jättenyfiken. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter alltså Pam, vilket står för passion, ansvar och mod. Och jag är er värdegrund. Men under en längre tid har jag kämpat med svår ångest och nedstämdhet. På grund av att ingen såg mig och bekräftade mig och men nu är jag ju en självklar del av gemenskapen. Jag känner mig älskad och jag mår faktiskt bra. Vad härligt. Skulle du då kunna beskriva samarbetet mellan dig och administrationen här på Ljusnedal? Ja, det kan ju till exempel börja med att något skaver lite sådär. Och det är något som inte fungerar eller något som inte känns bra. Men då ropar de på mig och så letar vi upp personen och hur vi vill att det ska vara istället. Hur vi vill att det ska vara istället för att det ska fungera eller kännas bättre. Just det. Och vad händer då när ni har hittat den här personen? Ja, då gör vi en bedömning om vi kan ansvara eller påverka för att en förändring ska kunna hända. Är svaret nej, men då släpper vi det hela. Vi ska inte ödsla energi på sånt vi inte kan påverka. Men är svaret ja, ja men då ska vi såklart medverka till förändring och utveckling. Och det är ju roligt om vi kan skapa en bättre vardag på jobbet. Så om man kan förändra, då är det bara att köra på? Ja, då gäller det att vara modig och våga gå i täten. Och ta hjälp av andra eller vad det nu kan handla om. Det låter ju väldigt enkelt. Ja, det är faktiskt ganska enkelt. Man lär sig också eftersom. Och om jag vänder på mig så blir ju Pam mapp. Och med hjälp av den kartan så kan vi ju utvärdera vad som blev bra och vad som vi hade kunnat gjort annorlunda. Och det gör oss ju hela tiden bättre. Alltså jag hade kunnat lyssna på dig hela kvällen för det här är väldigt intressant. Men jag måste tacka dig nu för att du ville vara här med oss ikväll och dela med dig av allt det här. Ja, tiden går fort när man har roligt och vi måste lämna över till sporten. Stefan, har du upplevt någon passion på sistone? Välkommen till Sportnytt. Nu har mästerskapen i krävande sporten HK3-ton gått av stapeln och så här såg det ut tidigare idag. Med det vinnande laget. Grattis! Vad var det som gjorde att ni blev det vinnande laget? Vi var fokuserade idag och vi hade samma mål. Vi stöttade varandra och så hade vi så jäkla roligt.
Men nu känns det som att ni är väldigt olika. Hur gör ni för att bli ett så starkt lag? Vi är väldigt olika och olika personligheter. Men och stöter vi på problem så finns vi där för en. Precis. Så om man vill bli ett lika starkt lag som ert, så gäller det att man siktar åt samma håll, stöttar, respekterar varandra i alla lägen och att man har kul. Yes, yes. Yes. Men nu har jag en fråga. Är verkligen det här hela laget? Nej. Men vi är många fler, men det får Anders berätta mer om. Ja, men hej på er. Anders Södergren här. För detta elitskidåkare. Jag vad jag har åstadkommit då genom karriären. Jag har väl ett OS-guld i bagaget, ett par individuella VM-silver och ett gäng OS- och VM-medaljer ytterligare. Dessutom så har jag hunnit med och vunnit mästarnas mästare. Men det som jag kanske är mest stolt över, det är att vinna hela Kändis-Sverige bakar. Väldigt oväntat och väldigt kul. Men det är roligt att få vara med här ikväll. Det här med lag och lagarbete, det är ju en viktig grej även för individuella idrottare. Och det är ju också för er. Kan ni hitta styrkorna i laget och hitta samarbetet och nyttja varandra på bästa sätt? Ja, då kommer ni att lyckas. Ett gäng som har lyckats väldigt bra med det här och som blir livsfarliga framöver, det är ju administrationen i Ljusnedal. Och de består av följande. Birgitta Myr, ekonomi. Gitta har förmågan att hålla fokus timme ut och timme in. Presterar på hög nivå och går alltid i mål utan dikeskörningar. Familjekär skidåkare som gärna låter sig styras av vädret. Hon tackar aldrig nej till frågesport, lek eller spel. Men överraska henne helst inte. Margareta Ljungberg, ekonomi. Maggan besitter stor kunskap om olika flöden och drar sig inte för att ifrågasätta om något fel släpps igenom på grund av dålig kontroll. Hennes fingrar är gröna och hon svänger lätt ihop det bästa efterfestmaten. Practical jokes och humoristiska inslag kan dyka upp när man minst anar det. Så se upp när Maggan är i närheten. Victoria Myr, order. Vicke har en tendens att röra sig i kulisserna, men låter inte luras av det. För därifrån har hon full kontroll. Inget går henne förbi. Och det är också hennes förtjänst att andra kan sitta med en kaffe, blada i en perm, ha tejp på rullen eller köra tippex på sina misstag. Finns alltid nära med en hjälpande hand och ett smittande skratt. Sara Kihlström, order. Sara är mästerbagaren som vill alla väl. Likt en vallhund ser hon till så att ingen saknas och hon får alla att trivas och känna sig bekväma. När stjärnorna står rätt på himlen släpper hon fram en party queen av rang och får alla att önska att de är bjudna på festen. Lisa Karlsson, order. Lisa ses ofta i närheten av en volleyboll och kan när som helst dundra in en välplacerad smash. Hon vill alltid hjälpa till och bidra med sin del. Gillar regler och rutiner och vill att dessa följs för att skapa ordning. Bjuds hon på en snus och en Newcastle går trivselnivån upp. Lisa sätter höga mål och därmed också höga krav på sig själv. Klarar hon det då? Jajamän, det gör hon. Caroline Nyberg, order. Karro är vår egen inspirerande PT och dessutom ett fullblodsproffs i dialog med kund. Hon är snabb och effektiv i sina arbetsuppgifter och hittar gärna på roliga saker för att skapa liv i vardagen. Bekymmer existerar inte för denna bubbelälskande livsnjutare.
Upptäcker du henne på en AV utlovas en sen hemgång. Björn Tusås, kundcenter. Björn är lagets i särklass största godisrotta. Han är kvick i tanken och har humor som få. Det han inte vet googlar han fram i telefonen på stående fot. Och om du behöver nyttja livlinan ring en vän finns bara ett dundersäkert tips. Ring Björn. Peter Persson IT. Peter är trygg och lugn med överraskande inslag. Gillar att måla tavlor, snusa, dra i sig energidryck, äta kebab och gasa igång sin Audi. Oerhört snäll och försöker alltid hjälpa till snabbt. Han kan behöva påminnas om att lämna skärmen emellanåt för att komma in i en gemenskap som finns i verkligheten. Men det bevisar bara att han är en klassisk IT-kille. Stefan Zetterström, antik klenod. Stefan, svår att inte beundra. Lugn, kunnig, systematisk och tydlig med få ord. Han förenklar allt i sin omgivning så långt det är möjligt. Han har tillgång till en hemlig matematisk formel som räknar bort det komplicerade och kvar blir det enklaste och renaste kärnan. Patrik Zetterström, antik klenod. Patrik kan både virvla runt på dansgolvet och prestera bland kastruller och pannor i köket. Däremellan styr han upp produktionen i fabriken. Han är med andra ord alltid på språng. Inspiration samlar han på fjället tillsammans med sin fyrfota vän och där hittas också stunder av lugn och stillhet. Cecilia Bern, lagkapten. Cecilia är kaptenen på skutan. En fantastiskt godhjärtad lagspelare som får sina matroser att dra i rätt tamp vid rätt tillfälle. Med sin humor, erfarenhet och skicklighet styr hon skutan åt rätt håll. När hon inte styr laget styr hon sin cykel och då går det undan. Ja, där har ni dem. Administrationen i Ljusnedal. Lycka till nu allihopa. Och ni vet, laget är starkast. Ja, tänk vad himla härligt att få tillhöra ett lag. Svårt för att vi alla är olika, men så fantastiskt kul när man får lyckas tillsammans. Får jag fråga en sak? Absolut, Peter. Är det här någonting som kan digitaliseras? Nej, alltså allt det här som vi har pratat om nu, det är ju snarare något man gör med hjärtat. Men då förstår inte jag, vad är det vi vill? Vi vill ju skapa ett HK-lag. Man kanske kan kalla det HK utan gränser. Jag menar, kan läkare borde vi kunna. Så kroka arm med oss allihopa och med varandra så skapar vi ett enda HK-lag. Fixar vi det, då kommer vi bli helt oslagbara på köksmarknaden. Men hur vet du att vi blir oslagbara? Jo, för det har jag räknat. Ja, precis. För det har ju Gitta räknat ut. Och har Gitta räknat ut något, då är det så. Ha det bra nu så ses vi där ute. Hej då!